Hej! Jävlar vad glad jag lät. Varför är jag träningsklädd? Nej! Vad jag... Fan! Okej, jag gör alltså det här igen. Wow, det kommer hända. Absolut, vi kör. Idag är det måndagen den 9 maj. Lördagen den 21 maj ska jag springa Göteborgsvarvet, vilket är en halvmaraton. Det är 21 kilometer. Jag är hyfsat bra tränad i år. Seriöst. Men jag ska fortfarande ta mig runt 21 kilometer på egen hand. Och därför tänker jag att ni ska få följa med mig ut och träna idag. För att vara den person som gillar löpträning så får jag dessutom ofta frågor från er typ om hur man kommer igång med att börja träna. And yada. Så därför tänkte jag ge er den här videon idag. Det här är 7 steg till löpträning. Med en person som tycker att det är fett awkward att gå ut och filma sig själv med en kamera. Men japp, nu gör vi det här. Steg 1 till att löpträna. Ta dig ut. Hej. Bright light. Jag kan förstå hur det känns att ha bott i en grotta hela sitt liv och inte gjort någonting annat. För att det är fucking ljus ute. Lite obehagligt. Vi är ute. Det var inte så svårt. Steg 2 när det kommer till löpträning är att värma upp. När jag värmer upp så brukar jag typ jogga. Och sen när jag väl kör igång så bara joggar jag lite snabbare. Men nu ska vi värma upp på riktigt. Så vi ska börja med någonting som heter löpskolning. Och då gör man olika övningar med fötterna. Och det kan se ut typ så här. Nu ska man kunna känna att wow, nu har vi rört på oss. Men nej, vi har bara börjat. Steg 3 när det kommer till löpträning är att börja jogga. Och det här är en fråga som jag får väldigt ofta. Hur börjar jag jogga? Och det är faktiskt enklare än vad man kan tro. Man ställer sig så här och så tar man ena foten och sätter framför andra. Och så tar man andra foten och sätter framför den. Så gör man det lite snabbare. Och så joggar du! Var det inte svårare än så här? Vad har jag gjort hela mitt liv? Oj. Nu är vi igång! Nu joggar vi! Mår ni bra där framför mobilen eller datorn medan ni tittar på någon annan som rör på sig? Steg 4 till löpträning är någonting som kallas för intervaller. Ska du bli bra på att springa, då borde du nog köra lite intervaller. Och intervaller betyder helt enkelt att du gör typ exakt samma sak som när du värmer upp. Det vill säga du joggar och sen joggar du lite snabbare. Fast du kanske ska ta i lite. Inte helt säker på att jag har det i min vokabulär, men man kan ju försöka i alla fall. Om vi joggar som vanligt och så gör vi det en liten stund. Och sen så springer vi lite snabbare. Och sen springer vi lite långsammare igen. Och så... Steg 5 till att börja löpträna. Backträning. Med andra ord djävulens påfund. Det går helt enkelt ut på att hitta en backe som då ska gå uppåt. Typ den här. Och sen springer du upp för den. Och sen springer du ner för den. Och sen springer du upp för den igen. Och sen springer du ner för den. Och sen kan du springa upp för den igen. Och sen springer du ner för den. Och sen skulle du kunna springa upp för den igen. Om du vill. Oftast vill man inte. Men du kan. Du kan såklart. Det finns ingenting som stoppar dig. Om du skulle vilja springa upp för den igen. Och sen springer du ner för den igen. Och sen så har du gjort det typ ett antal gånger. Och där kan man känna att det kan vara nog faktiskt. Sak du inte ska göra när du är ute och löptränar. Sitta under ett träd och lukta på blommor. Ja, vad gott. Bonusgrej om man är en sån som vill ha bra löparpoäng. Trappintervaller. Bonuspoäng till mig. Nu är det inte så långt kvar på en runda, så steg nummer 6 till löpträning är att orka öka farten sista biten hem. Det gör man inte. Men det hade varit trevligt. I'm home. Fly on the wings of love. Fly, baby, fly. Vi är hemma. Det kommer människor förbi och går och jag känner mig utstirrad. Vi överlevde, eller jag överlevde. Ni överlevde också, fast kanske med lite enklare medel. Nu återstår det bara ett enda steg till löpträning. Och det är att stretcha. Eller, som jag skulle vilja kalla det, och ragga på grannarna.
imorgon. Om vi ska sammanfatta den här lilla turen då. First I was afraid, I was petrified. Thought that I could never take one step in front of another in a pretty good pace so that I could sweat and move my body. Förlåt. We made it, y'all! Alltså jag är fett impad. Vi tog oss igenom 7 steg mot löpträning. Gör dem om ni vill. Gör dem inte om ni skulle föredra det alternativet istället. Jag hoppas att ni gillar den här videon och att ni känner att om ni skulle vilja löpträna så har ni här med lite mentalt stöd. Det var allting för den här veckan. Ta det vackert och så ses vi precis som vanligt nästa måndag. Hej då!